tänkte jag att vi skulle titta lite grann på hur man kompar en gånglåt. Och då ska vi använda den mest kända gånglåt som finns i svensk folkmusik. Äppelbo gånglåt. Den går i G-dur. Innehåller alltså ett G-dur-ackord. Och ett D-dur-ackord. Och på ett ställe ett C-dur-ackord. Annars kan man kompa den alltså med G och D fram och tillbaks. Och så kommer det på ett ställe C. Man kan krångla till det med flera ackord, men det tar vi lite grann som överkurs någon annan gång eller lite senare kanske. Vi börjar med det här. Och en gånglåt, en bra gånglåt har en melodi som är lite tung i första reprisen och lite lättare i andra reprisen. Så Äppelbo gånglåt, så kompar jag första reprisen så här. Alltså lång, kort, kort, lång. Och då gör jag så att jag parkerar några fingrar på den tunnaste strängen och så tar jag ett G-dur-ackord utan den här tredje tonen. Mittentonen brukar jag säga, brukar vara så på piano, men alltså den som gör att det blir dur eller moll. I G så är det ju den, va? Dur, moll. Den undviker jag. Så jag tar ett G med G där och ingenting där, jag dämpar den med det fingret. Och så ett D, och ett G, och ett D. Och så har jag något finger på tunnaste strängen. Och så drar jag med tummen. Då får jag ett G, varken dur eller moll. Och det tycker jag passar till den här tunga delen i första reprisen i Äppelbo gånglåt. Och D-dur-ackordet likadant. Jag dämpar tunnaste strängen med ett finger eller så, eller två. Och så tar jag D, A, D, A, D. Alltså bara D och A. Inget fiss som gör att det blir dur. Eller F som gör att det blir moll. Den tonen undviker jag. D, A, D, A, D. Och det här är egentligen rockackord. Fast på elgitarr tar man dem så här då. Såna där grepp. Och så första reprisen på Äppelbo, den blir bara så här då. G. Nej, just det. Nu gör jag inte som jag har sagt. Jag ska ju ha det fingret där för att undvika B-tonen. Så. Lång, kort, kort, lång. Lång, kort, kort, lång. D. Jag brukar kalla de här 5. D5. För att det är ju G, A, B, C, D. Alltså G och D. Första och femte tonen från ackordets grundton. Så G, då ska jag alltså ha G, A, B, C, G, A, B, C, D. 1, 2, 3, 4, 5. G och D, de tonerna får vara med. Inga andra. Så ja. Och i D-ackordet så har vi ju D. D, E, F, G, A. 1, 2, 3, 4, 5. D och A får vara med. Men inga andra. D, A, D, A, D. Okej. Då har vi alltså G. Da-di-dum, da-di-dum, da-di-d. D. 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 D
andra reprisen. Och då ska det lätta. Och då kör jag gärna växelbas och efterslag. Jätteeffektivt kompsätt. Och då tar jag bastonen med tummen. Och nu tar jag, nu får den här mollodurtonen vara med. Så jag tar alltså ett G. Då tar jag G där uppe va, på tunnaste strängen. Och där. Och sen. Och den här femte strängen. Den blir dämpad av att det här fingret ligger så pass lågt. Så det sköter sig automatiskt. Och då blir det alltså växelbas och efterslag. Och efterslagen gör jag med någon slags flamenco. Lite fuskflamenco på utsidan av naglarna. Sakta. Alltså växelbas och ett flamenco-slag. Och då kan man få bra skjuts på andra reprisen. Man kan ju göra mer saker. Man kan ju ta D och med fis som baston som leder till G. Jag är väldigt frestad att göra det. Och man kan ta G och ner till E-moll och A-moll och D med fis och G. Men nu är vi inne på överkurs innan vi har gjort grundkursen. Så, det, så kan vi ju inte ha det. Grundkursen i äppelbogånglott blir alltså ett D, varken dur eller moll. G menar jag, sa jag det. Gustav. Thank you.
så kan man kompa äppelbogonglåt. Och om vi då ska göra lite överkurs så kan man växla den här tekniken med den här tekniken. Och den går till så. Parkera ringfingret på tunnaste strängen och sen kör G-dur-ackordet, alltså med G, D, G, B. Så G-dur-ackord och kör tum, lång, tum, pek, tum, lång, tum, pek. Växelbas. Det är därför jag har D-bas. För då får jag en växelbas på G-dur-ackordet. Och en väldigt bra basdur till D-dur-ackordet. C-dur-ackordet däremot, om man hade normalstämt, då skulle man få en växelbas här. Men nu ligger den. Så där är en nackdel. Men då kör man bara två. Då kör man med C-tonen hela tiden. Där kan man också slänga in fis, alltså den lilla D, fis, G, den lilla basgången. Så första reprisen, den kör vi så. Så att den blir lite tråkig helt enkelt. Växelbas med efterslag och växelbas med det där plocket. La-di-da. I slutet där det då och på andra reprisen där första varvet, sen när spelmännen tar om andra varvet, då kanske de är så i farten så att det blir svårt att lugna ner dem till det här. Så då kanske man är nästan mer eller mindre tvungen att köra så. Men nej, försök gärna få ner dem till det här. Jag tar D, G. För att det är liksom enkelt.
mycket på, men jag vill ju gärna det. Det är det. Så att man förlorar på det i slutändan ändå. Men okej, där har du lite verktyg till äppelbågånglåt. Och nu har jag varit så smart så jag har förberett, alltså precis som i matlagningsprogram på tv. Jag ska ta fram stekpannan. Nej, men jag ska trycka igång en liten inspelningsapparat här. Ja. Jag har spelat in äppelbågånglåt 3 varv och jag vet inte hur jag kommer att kompa, men jag kommer att börja med det enkla kompet. Nu ska det börja snart. Med många andra gånglåtar, för de är ofta uppbyggda på lite samma sätt.
en första del som är lite, vad ska man säga, ja, tyngre. Själva melodin är lite tyngre. Och så, ofta går melodin upp ljusare i andra. Och det inbjuder till liksom, ja, nu. Gånglåt, det är väl uppförsbacke i första reprisen. Och så blir det nedförsbacke i andra reprisen. Så kan det vara. Okej, men jag blir nog inte något klokare på det här nu. Jag hoppas att du blir lite klokare på det här. Okej, tack för idag. Slut för idag. Nu ska vi se om jag trycker på rätt.